Startpinnen rullar, då är det klart för start. V654, V42. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet invändigt. Försöker nummer 1 Digital Bits hålla ledningen. Gör också så utifrån. Provar 6 Persos Lime. Digital Bits, här kommer 6 Persos Lime. Och forceras mot front invändigt. Svarar dock 1 Digital Bits. Vi har där bakom nummer 3 Unleashed Steel i andra spår. Letar sig neråt. Det gör 7 Springrock. Vi har där också i ett andra spår nummer 5 Power Swirl. Fram i spåren där utvändigt också 8 May Lady Lear. När vi nu har dem strax upp till 500-ningen leder gör Digital Bits där på utsidan. 6 Perso Slime. 500 meter, då backar Perso Slime ner i rygg på ledaren. En 11,7. Springrock följer där bakom på innerspår. Power Swirl finns där längre ner i det tredje paret utvändigt. Har invändigt om sig nummer 9 Gobos Nike. Vi har första häst i andra spår, 3 Unleashed Steel. Där finns May Lady Lear. Vi har Power Swirl. Längre ner finns 4 Knights Victory. Provar långt ner i tredje, 12 Carlos Chablis. Vi har också avslutningsvis 10 Like to Move It, Move It, 11 Enjoy My Doll. Vi har dem nu strax upp till passering 1000 meter. 1 Digital Bits kommer dit, öppnar varvet på tiden 16,3. Carlos Chablis forceras nu ut i tredje spår nu med varvet till mål. Då ser det ut som vi får ny ledare i form av 12 Carlos Chablis som tar hand om täten. Digital Bits följer som andra. Vi har galopp i kön 8 May Lady Lear. Där första häst i andra spår finns 3 Unleashed Steel bakom där Persos Lime. Invändigt Springrock Power Swirl är i andra spår. Provar i tredje 4 Knights Victory på väg fram. Invändigt där Gobos Nike. Vi har Enjoy My Doll längre ner. Like to move it, move it. 1500 meter har vi strax avverkat. 12 Carlos Chablis ligger på 15,5. Vi har där Unleashed Steel som andra. Perso Slime. Vi har Digital Bits snabbt fram i spåren 4. Knights Victory mellan hästar Power Swirl. När vi nu går in i slutsvängen leder ju Carlos Chablis. Unleashed Steel är en längd där bakom. Där bakom finns också nu med återfå krafter nummer 6 Perso Slime. Så nu är instängd. Knights Victory provar i tredje spår. Där bakom finns Enjoy My Doll in mot upploppet. Carlos Chablis. Knights Victory provar här långt ut i banan. Vi har ännu längre ut också med Springrock. Vi har Power Swirl långt ut. Carlos Chablis. 4 Knights Victory. Här kommer nummer 5. Power Swirl. Det är hårt i mål.